Yes, sir, här en kontokorts skuld på 2000 som ska amorteras med lika stora belopp på 4 månader. Månadsräntan är 2,6%. Hur mycket ska han betala efter första månaden? Okej, då är det 4 månader, så vi ska titta först på amortering. Amorteringen är 2000 dividera med 4, det är 4 månader, då är det 500 kronor per månad. Det är den han ska betala då, per månad, i 4 månader. Men det finns också som heter ränta. Och ränta är i kronor. Och vi har sagt ränta förut. Är samma sak som delen. Och hur räknar man delen? Då har vi andelen multiplicerat med det hela. Eller räntesatsen multiplicerat med lånen. Eller kapital, men jag tänker på lån just nu. Så räntan är lika med räntesatsen, det är 0,0260 multiplicerat med lånet, inte amorteringen. Det är den som många elever har svårt att förstå. Vi ska betala räntan för lånet, inte för amorteringen. Så vi multiplicerar det med 2000 kronor. Så är det 52. 26 multiplicerat med 2 är ju 52. Och sen vi har 3 nollor. Vi har 4 nollor egentligen, därför att vi har också nollor där. Så har vi 1, 2, 3, 4. Så då har vi räntan som är 52 kronor. Så att betala i storleken är lika med 500 kronor, addera med 52 kronor. Då är det 552 kronor. Vi skriver här första månaden. Månaden.